men det här var snudd på alltså. Fy fan, vilken den bara smälter i munnen på mig. Helt fantastiskt gott alltså. Vilket härligt väder det var på morgonen nu. Fåglarna kvittrar för fullt. Mängder av olika fåglar som kvittrar. Jag har varit ute och promenerat med havet nu så... Nu ska vi käka frukost och sen så drar vi vidare upp mot Travemünde. Det var skönt att slippa regn, men jättegott väder är det. 17 grader, 16-17 grader. Hallå Holly, är du nöjd? Simon har dukat frukost här. Men det var bara det jag ska säga. Vi åker nu. Har det gått så länge? Ja, nu ska vi se. Jag har en tömt toatanken i alla fall. Grovvatten gick ju inte att ta i spann där vi står nu. För vi lutar för mycket bakåt. Står på gräset här med. Han kanske inte kommer upp här. Kanske bara spinna. Nej, det gick bra. Nu lämnar vi den här lummiga, gamla, fina campingen. Jag tycker det var en trevlig camping. Sultemerberg heter den. Campingplats Sultemerberg. Det är väl för att den ligger uppe på ett berg. Den var lummig, mycket skog, fina gräsytor och vidunderlig utsikt över nejderna här nedanför. Och gammal var den. Det är den gamla restaurangen. Den håller på att försvinna in i skogen. Det är rätt märkligt att de inte är... Att de inte river, det bara låter skogen ta över. Titta vad vackert det är nerför här. De har en fin utsikt de som bor här. Det får man ju säga. Ja, nu drar vi upp mot Travemünde. Vi har 31,7 mil dit upp. Ja, nu har vi valt en liten väg vid sidan av autobahn. Och det är mycket trevligare att köra på de här vägarna. Det tar lite längre tid, men det är så kul att åka igenom de här små byarna med korsvirkeshusen och ängar och åkrar och kossor och allt vad det nu är för någonting. Det är jättetrevligt. Ja, nu sitter vi kör på autobahn några mil innan Hamburg. Men det rullar, väldigt sakta. Det står på GPSen att det förlänger trippen med 9 minuter. Får jag se, vi har kommit igenom hälften nu. Tror jag. A7an åker vi på. Ska vrida på kameran lite så ni får se hur det ser ut när man åker på autobahn. Ser kul ut. Ja. Jädra vad skoj det är att stå i såna här köer. Men det här är ju ingenting. Tänk de som står i timtal. Vi har ju trixat lite fram och tillbaka med Harley för att få han att må så bra som möjligt. Och inte hittat något jättebra sätt. Vi hade hans bur på golvet förut, men han vill helst ligga utanför den. Men nu har vi lagt han bredvid oss här. Nu har han sele och så koppel allting som jag har kortat in så att han kan inte gå och åka framåt. Så han sitter fast där. Så ligger han på sin kudde där. Och det är mycket bättre. Nu ligger han ner och blundar faktiskt. Nästan så han somnar ibland. Den husvagnen som ligger framför dig och han inte filmar det. Men han fick sladd på husvagnen. Det var inte långt bort att det gick illa där alltså. Oj, ljuset kan vara till knappen. Ja, nu är vi nästan framme. I Travemünde, eller vi är väl i Travemünde är vi, men vi kollade in en nettobutik innan. Åh, det var gött att sträcka på mig. Så vi ska in och handla på Netto. Lite käk och lite billigt vin och... Vi har köpt så jädra dyra viner nu i Rudesheim, så vi får köpa lite billiga viner också. Men det ligger en zoobutik där. Ser ni den? Yeah. Ja, det besöket gick på 1200 kronor. Bra jobbat, Harley. Det ligger en zoobutik, så vi ska faktiskt gå in och kolla i den och se om de har något roligt där. Vi letar efter en speciell godis som Harley älskar.
som är svår att få tag på i Sverige. Och den är tysk, så har vi riktigt tur så kanske den finns här. Och ser vi ut efter en speciell liten säng till här också. Ja, man får inte vara glad för länge. Nu har vi varit och handlat på Netto och vi fick liksom en hel påse här med massa gott. Det kostar 500 kronor. Och då är det prosecco, lite rosévin och lite rödvin. Och så lite mat också. Det kostar 500 spänn. Jag tror att Netto till exempel som vi går på här då. Det är inte dyrare där om man ska ha vin och så än vad gränshandelbutikerna är. Det är samma pris. Men mitt i all glädje så är det klart att då sitter det en sån här jävla lapp på bilen. Vad tror ni det är för något? En parkeringsböter. Så glädjen var kort. Hur fan kan man få parkeringsböter på en speceriaffär? Jo, men jag tog två platser för jag har sett att andra husbilar gör det. Ja, här står jag och skyller ifrån mig, men det måste man få göra lite grann. Det jag funderar på vad som hade hänt om jag hade backat in med bilen så att hjulen hade stått innanför parkeringsrutan men bakdelen hade stuckit in på den parkeringen som kommer där efter. Undrar vad de hade gjort då. Lämna gärna en kommentar och säg vad ni tycker och hur ni gör. Ja, men om jag ställer mig på en plats så står jag en bra bit utanför. Håll vagnen så den inte rullar ner på bilen. Och jag har ingen aning om hur man betalar den här. Fan, jag blir på den jävla parkeringsböten. Jag tycker inte... Alltså... Nu, jag kan väl inse att jag skulle kanske försökt att ställa mig på en ruta. Men då hade jag stuckit ut ganska mycket där bak. Så jag ställde mig på två. Jag har ju sett att så många andra gör det. Det var därför jag gjorde det. Men jag undrar hur den här snubben gör. Jag undrar hur många parkeringsböter hon ska sätta på honom. En hel jävla buss. Han har tagit upp 1, 2, 3, 4, 5, 6 parkeringsplatser. Han har den busschauffören tagit upp. Vad är du nu, din jävla parkeringsvakt? Fan, vad irriterad jag blir. Så, nu har vi hittat oss en ställplats här i Travemünde. Och det är en ganska stor ställplats. De har el också. Jag har inte kollat runt riktigt om det finns vatten och toatumning och sånt, men det kommer ni kunna läsa här nu under, tror jag. Och vad det kostar vet jag inte heller. Men ja, det är ett käckt alternativ när det finns stora ställplatser, då vet man ju att man, eller vet man inte, men förhoppningsvis så får man plats då i alla fall. Och här var gott om platser. Trots att det var väldigt mycket husbilar så var det ändå gott om platser. Så nu ska vi ta ut stolarna. Det är jättefint väder. Men det var jävligt retfullt med den parkeringsböten. Det är klart att man kan ju inte skylla på någon. Men jag gjorde ju så som jag har sett andra gör. För att inte bilen ska sticka ut 1,5 meter bakom så körde jag över på den andra parkeringsplatsen också ställde mig och då får vi böter för att jag har tagit två platser. Och så kommer det en stor buss och tar upp 5-6 platser framför sig. Han får säkert inga böter. Viva la Germany. Man är ju själv tysk, det är klart jag älskar Tyskland. Jag älskar inte parkeringsvakter. Även om de gör sitt jobb så älskar jag inte dem. Jag har kopplat in elen nu och bredvid den stolpen där elen var, där stod det ett par tyskar, väldigt trevliga tyskar, väldigt trevliga var de. Och de skulle åka till Sverige, de skulle åka ostkusten upp mot Stockholm och sen tvärs över mot västkusten. Och de hjälpte mig oss med den här betalstationen där man betalar för den här ställplatsen, för det var lite krångligt. Fina parkeringsplatser. Det var inte den helt rakt den som vi hamnade på, så jag körde faktiskt upp på klossarna. För vi ska ju stå i två nätter nu, så jag tänkte jag vill stå rakt då. Och detta är ju väldigt centralt. Det är klart att det är alltid mysigare att stå på en riktig camping. Men det här är så centralt, så här kommer vi snabbt in till stan. Och vi ska ju vara här hela dagen imorgon och så åker vi övermorgon hem. Så att vi tänkte det kan vara käckt att stå på en sån här ställplats. Och kan vi lätt ta oss in till centrum i Travemünde. Lübeck har vi varit med båten. Det ligger ju inte alls långt härifrån.
Vi har faktiskt seglat ner hit och varit både här och i Lübeck, så att vi hoppar över Lübeck. Lübeck är ju en fantastisk stad, den ska man absolut se. Oljan har sin lilla plats som vanligt. Ligger det gott här nu, Peter? Ja? Ja, är det gott nu att slippa åka husbil? Åh, 30 mil husbil nu. Ja, du är trött på det. Nu ska vi se här. Vi filmar nu. Vad han gör för någonting här. Första gången han råkar sig på 2 veckor. Alltså, två och en halv veckors rakning. Vi är i Travemünde. Men jag har rakat mig för en vecka. Det har jag inte sett, har inte jag gjort. Jag har inte filmat heller, så jag har ingen bevis på det. Hur går det med dina byxor? Det som inte finns på film inte, har inte hänt. Vi är i Travemünde. Vi ska ut och äta middagssnack. Och det är första dagen för mig då med långbyxor. Har du valt dina byxor? Nej. Du lade fram ett par vita. Och så lade du fram en blommor på. Jag har 2 par långbyxor med mig. Kanske fler, men jag har inte använt några. Ett par vita som jag tycker jättemycket om. Ett par med, jag tycker om massa blommor. Jag har väldigt svårt att bestämma sig, för det är sista, nej det är inte sista dagen alls. Jag tycker idag att blommorna är fina, men de är ju mer som vanliga jeans ju. Det är vanliga jeans fast med blommor. De vita är lite mer somliga. Ja. Ja, det är svårt att välja det faktiskt. Jag har väldigt svårt att välja vilka byxor på mig. Ja, ja. Så håller vi på här just nu. Det är lättare när solen skiner och det är varmt. Då kan man bara gå i sin kjol. Eller man behöver tänka så mycket. Linne och kjol, det går alldeles utmärkt. Summa summarum, lite rakning, lite funderingar kring kläder. Mat, det var indiskt vi ville ha. Simon, man bara skakar på huvudet av välbehag. Det är så den goda smaken på indisk mat. Men jag känner likadant, det är fantastiskt gott alltså. Och det finns inte här. Kanske att vi tar bussen till Lübeck imorgon. Bara till för Indien att få imorgon. Indien. Nej, inte Indien. Nej. Bara för att få in i små. Men vi har inte bestämt då. Men vi vill inte ha mer snitslar. Tack, nej. Inte mer, nej, tyst snitslar. Det får räcka nu. Och det är bara snitslar eller tysklar. Jag fattar inte det. Det är det inte alls. Det, men det är vi kurvor, snitsel och hamburgare. Det är mer saker också. Vi har inte bara vi hamnar på sådana ställen. Nu säger vi hej. Och passar inte bättre en kväll som denna, eller eftermiddag, med 2 små gin tonic. Finns det något bättre än gin tonic? Ja, inte mycket. Möjligen, men den är svårslagen. Här, måla fina mina blombyxor med lite hårt. Så vi organisk gin. Organic gin, det är bra. Då är man kanske miljövänlig. Det är plastflaskor. De återvinner man. Det gör man med glas också. Så jag vet inte varför de är van. Det är lava. Jag drinkar inte så mycket. Jag kommer ihåg. Ska jag drinka? Det var en fransyska en gång som frågade mig och säger: ni kan komma hem och drinka med oss. Mer än så berättar jag inte. Så älskar jag, gillar du inte det så dricker jag upp det. Jag tycker om så, men jag tycker inte jätte, jag inte drinkar det så. Gin och tonic. Det var en rejäl hangar de har byggt, eller bygger det. Herregud, där får de in båtar med masten på. Jag tänkte vi skulle gå ner på, se om vi kan gå längs kajen. Eller är ju lite båtgalen så det är gött att se om man kan gå och kolla lite på båtar samtidigt. Här ligger flytetygen Libra, en rejäl skuta. Där ligger ett projekt, ser jag direkt. Det är en träbåt, är det? Ja, fin. Ja, då ska vi se om vi hittar något ställe och ta något lite gött att äta på. Någon currywurst eller något? Nej, fy fan. Va? Sluta nu, för en jävla korv. Nej, inte currywurst. Nej. En bratwurst. Nej, jag skiter på korv. Alltså. Inte bratwurst heller. Nej. Nej. En snitzel. Nej. Nej. Vad blir det kvar då? Något annat, är klart. Herring. Nej.
Ja, vi får se om vi hittar något gött att äta. Jag har ingen aning om hur det ser ut dit vi är på väg. Jag bara kollar Google Map och så ser man att det ploppar upp en jävla massa restauranger här bort igenom längs kanalen. Det blir de blommiga. Va? Det blir de blommiga byxorna. Ni får gärna lämna en kommentar om ni som tycker Sivans byxor är fina. Och om ni inte tycker de är fina så får ni också lämna en kommentar och det skiter Siv fullständigt i. Det gör hon faktiskt. Man gör som man vill. Ja, vi får se. Vi brukar ju ge en liten recension på det vi käkar, så vi återkommer. Where did you come from? I never planned to fall in love. Nu jävlar, nu dunkar det här, vet du. Här är det bra på olika serveringar. Can I call you tonight? Kolla vilka exotiska menyer de har. Pommes frites, currywurst, fish and chips, calamaris. Fan, plockar min calamaris kan man undra. Garnelen i kartoffelmist. Det är alltid lika svårt att beställa på en restaurang tycker jag, men de har kalvlever här och det gillar jag som fasen. Men när vi gör kalvlever hemma gör vi det med gräddsås och bacon och grejer. Det Siv gör det där, det blir för jävla god alltså. Men här är det utan sås, det är med stekt lök och äpple och så, och det är okej, men jag gillar med sås, jag vet inte vad. Och så har de pizza med havets läckerheter. Vad ska jag välja för något? Ja, ni får nog se det. På rollen, älskling. Jag tycker också den var god. Det var den dyraste hittills. 80 kronor. För två. Nej, jag skojar bara. För en. Jag luras lite. Köta lite här om de här områdena. För vi kommer inte ihåg ett jävla skit om de här ställena. Vi känner inte igen oss överhuvudtaget. Men så frågar jag sig, när var vi här? Och så börjar hon räkna lite, då är det ju 24 år sedan. Det är kanske därför vi inte kommer ihåg det. För jag känner inte igen mig riktigt, men jag vet att vi har varit här. Med båten då. Vi var ute och seglade, långseglade med båten. Vi var ute 2 månader med båten och så seglade vi till Travemünde och Lübeck och Rostock. För detta Östtyskland var vi. Och Helgoland. Nej, inte Helgoland, utan vad heter den ön här ute? Nej, ja, Fehmarn var vi också på, men den danska ön. Bornholm var vi också på. Men man kommer inte ihåg alltså, när det går över 20 år så är det inte lätt att komma ihåg hur det såg ut på olika ställen. Men samtidigt blir det väldigt märkligt, man vet att man har varit här och promenerat, men man kommer inte ihåg det. Nu väntar jag på min mat. Jag är görhungrig. Det var väldigt mycket steklök, men det, och jävligt mycket lever alltså. Men det, ja, det ser gott ut. Det var såsen jag var lite. Och du fick mycket ost på din pizza. Jättemycket parmesan. Ja, ja, men det är bara att hugga i. Vi hugger i. Sivan gör ju en av de bästa lever man kan äta, men det här var snudd på alltså. Fy fan vilken god lever. Den bara smälter i munnen på mig. Helt fantastiskt gott alltså. Vi hade ju egen krog ett tag nere i Spanien och vid något tillfälle så lyckades vi att skrapa ihop 3 dagar och åka iväg på lite sån här minisemester. Vi hade tjejer som jobbade för oss, men vi fick inte ihop dem till att jobba samtidigt. Men det var en weekend där som vi lyckades få dem att hjälpa oss tillsammans under en hel weekend. Så drog vi upp till en liten by som heter Frigliania som ligger norr om Nerja. Och där uppe ligger en liten restaurang i backen upp där. Det är svårt att säga exakt var den ligger, men de hade lever där. Och jag kommer ihåg att jag tog den levern. Både jag och Siv tog levern där. Och det var, om jag minns rätt, så var det kycklinglever. Det var liten, små leverbitar. Med äpple och potatis. Det var supergott. Det var väl inte bara att det var gott som sådant. Utan det var säkert atmosfären alltihopa som gjorde det. Men
Det var jävligt god lever. Och det är enda gången egentligen som jag har ätit lever på restaurang. Vad jag kommer ihåg. Sen ser vi ju jättegod lever. Vi hade ju det på restaurangen också. Som lunch. Och det var många svenskar som kom ner och käkade lever. För det var ingen annan som hade det. Så detta är andra gången. Och den här levern var jättegod måste jag säga. Och så mycket mat. Jag åt upp alltihopa. Det var ju hur mycket som helst. Men det är sällan man vågar på det på restaurang, för man är rädd att det inte smakar bra och sådär. Men det här var jättegott, så jag rekommenderar verkligen, köp om ni får tag på bra kalvlever, så prova och tillaga det efter alla konstens regler, så lovar jag att det kommer bli skitgott. Det blir så jävla gott. Och gör man det med gräddsås, och den såsen blir helt gudomlig. Eller hur ser? Yes. Ja, men det blir gott med bacon och lök i. Bacon och lök och så grädde. Den gräddsåsen. Och så låt det gotta till sig tillsammans. Med lever. Det är helt oslagbart. Och så lingon och ja, potatismos. Hur fan vad gött. Det kör vi på. 57 euro. Plus 3 dricks då. 60 euro. För pizza. En grym levertallrik, 2 Aperol Spritz, en stor öl och ett glas rosévin. Det kan man inte klaga på. Det är ju inte som att gå och käka på Marstrand i alla fall, det ska gudarna veta. När den här stora kolossen bara vräker sig in bland husen. Navigera rätt där så han inte drar med sig lite fritidsbåtar. Det är den båten vi åker hem med i Övermara. De är duktiga de här kaptenerna som navigerar här inne. Det är ju... Det är fan inte brett alltså. Ja, det är en jädra lång strandpromenad längs kanalen här. Och den går ju hela vägen ut till det här gamla berömda kasino, tror jag det var. Hotell och kasino. Ligger längst ut vid mynningen till kanalen. Ja, efter en riktigt slapp morgon så har vi faktiskt lyckats ta oss ur husbilen. Och nu är vi på väg till Lübeck. Det hade vi inte alls tänkt att göra, men... Det blir Lübeck ändå, så nu ska vi på en buss här med lilla Harley. Ja, nu är vi på bussen, det kostade 11 euro tur och retur för 2 personer, så det var inte farligt. Det är en som har hamnat fel, det är fan en buss ju. Windy today. Yes, it's really windy today. It's nice. Thank you. Yeah, that's right. Ja, jag kan, det är nästan så att syftet med att vi åkte hit till Lübeck idag, det var att hitta en indisk restaurang, för det fanns inte i Travemünde. Och nu har vi funnit den. Nu ska vi ha indisk mat igen, älskling. Fan vad gött det ska bli. Vi har bara ätit indiskt en gång, va? Yep. Ja, men då är det inte så farligt. 2 gånger på 3 veckor. Det är väl okej. Okay. Vi älskar indisk mat. Smart blir det indiskt. Simon, hon bara skakar på huvudet av välbehag. Över den goda smaken på indisk mat. Men jag känner likadant. Det är fantastiskt gott alltså.
Nu fick faktiskt ölen stå åt sidan här, för det här blir gott. Det här blir riktigt smarrigt alltså. Sivan, du stod över. Nej, det gjorde du inte. Du stod inte över. Jag är inte förtjust på den här kakorna. Va? Jag är inte förtjust på den här kakorna. Nej. Man tar det man vill ha. Klipps lättade ner. Sivan har fått tag på en flaska vin. Fan, hon står. Det blir bara mer och mer. Nu tar hon. Fem pengar. Nu tar hon flaskor. Nej, men vad hade. Och jag kör ju helflaskor också. Vad hade bara det här? Flensburg och pils. Nere vid floden här nere i Rubäck. Sitter vi i solstolen ja. I kanalen här. Titta, var det så läskigt ut. Ja. Det är ett glas. Äldra Sivan, var du gottat till dig? Det gör jag med. Det var länge sedan jag drack Flensburg. Sådana här flaskor har vi hemma som står i hyllan. Tomma. Ja. Det var gott. Fick jag ingen glas? Nej. De är så tjocka och dricker de här flaskorna. Vad flaskor. Oj, vad händer? Tappade jag telefonen. Nu ska jag börja googla och se vad. Jättegott. Ska jag känna eller smaka? Det var bubblor. Nu ska jag googla och se om jag hittar någon indisk restaurang. Så mina YouTube-vänner, nu är det sista anhalten. Sen är den här resan slut till sin ända. Jag har ju gjort två filmer faktiskt i veckan nu. Och det tänker jag ju inte fortsätta, men det har jag aldrig gjort tidigare heller, utan det har bara varit nu under den här resans gång. Det är ett jädra jobb att hålla på med det. Dessutom så redigerar jag allting i mobilen och med stora fingrar så är det extra jobbigt när man ska redigera i en mobil. Men vi kommer ju fortsätta köra filmer som vanligt. Nya äventyr. Har en liten plan på att ta oss upp till Norge kanske, någon weekend, lite längre weekend. Så håller på att undersöka möjligheterna med färja och så. Men det blir mer information om det längre fram. Nu sitter vi här i Lübeck och göttar till det med en flasköl och Siv drog en hel flarra, vet du det. Det var en flaska, men det var inte en hel flarra. Ja, det var en liten herregud. Flaska. Alkoholfritt? Nej. Jo. Är du god eller? Ja. 11,5% står det ju, den är inte alkoholfri. Nästa, är nästan alkoholfri då ju. Fan, hon ljuger som svar. Det bara, hur mycket är det den? Jag ser inte det heller. Jo, du vänder på den för att se. Men jag ser fortfarande inte med den. Vad är det på flaskan? 250 ml. Så där då. 25 cl. 5 pengar. Ja. Så imorgon är det färjan till Malmö och så 30 mil och så är vi hemma sen. Och så vill jag passa på att tacka alla följare. Det här är ju grymt kul. Alltså, vi har fått ändå fler prenumeranter nu de här veckorna. Och det är jätteroligt. Så, tack så hemskt mycket till alla er som följer oss. Fortsätt göra det. Och ni som inte prenumererar, tryck på prenumerera-knappen. Så får ni en notis när vi lägger ut filmen. Vi har ju inte bara börjat. Vi har inte backat på länge. Nej, vi har precis börjat. Ja. Våra YouTube-liv är helt nytt. Och känns jättebra. Så vi kommer fortsätta med det här på ett eller annat vis. Så häng med. Fan vilka sommar det är alltså. Nu har vi hittat upp på övre soldäck. Väldigt fint väder idag. Och varmt är det faktiskt. Trots att vi ser högt upp och det blåser lite så är det gövarmt. Precis bakom den här marinan ligger ställplatsen som vi har använt oss av i två nätter nu. Man ser den inte för det är precis bakom byggnaderna här, men den ligger alldeles vid hamnen. Thank you.
Det bruna huset i mitten på bilden. Det är ett anmärkningsvärt hotell där, det här hotellet, och det har belagts med en bevarandeorder för sin unika stil och sådär. Det är ju byggt mellan 1970 och 1974, och inredning och allting är från den tiden, så man får inte ändra på någonting, utan det ska se likadant ut, får inte rivas ingenting sånt. Uppe på högst upp på sista våningen finns Europas högsta fyr också. Har också verkat där sedan 74 och fungerar än idag. Och den lyser över 19 sjömil, 19 eller 20 sjömil syns den, så den syns jättelång. Så riktigt häftigt landmärke. Fantastisk strand där ute vid... vid mynningen så att säga, där kanalen börjar. Det är en rejäl strandpromenad här. Och de här klassiska solhytterna som man har i Tyskland finns på den här stranden också, tror jag. Det är för jävla häftigt alltså. Här ligger restauranger också. Här ligger lotsen och kollar så att allting går rätt till. Här kommer de här klassiska hytterna jag pratade om. Det är fräckt tycker jag. Det är ganska många. Det är rätt häftigt. Och så en härlig strandpromenad på det.